Hej allesammans och välkommen tillbaka till en ny vlogg med mig. Och idag så ska jag först rida dressyr med båda hästarna. Och sen efter det så kanske... Eller efter dressyren kommer vi släppa ut mål eller Totte i en ny hage. Så det kommer bli jätteroligt. Och sen kommer vi mocka Tottes gamla hage. Och sen efter det så har jag fotbollsträning... För imorgon ska jag på en av Sveriges största fotbollskupper. Så det ska bli jätteroligt och jag kommer säkert göra någon vlogg därifrån. Vi får se, men... Så... Ni kommer få se filmerna från dressyren nu, så hörs vi efter det. Ja. Där bara håll stadig jämn kontakt på yttertygen, ställ höger. Bra, där är Elias, rätt så. Bara var kvar så nu, jämn kontakt på båda tyglarna, känn att du har lite yttertygen också. Så att du kan räta ut halsen något, där vill jag ha honom. Bra, sitt stadigt. Och så ur det här kommer du fram i trav, titta upp. Där är jag, bra så. Gör du små, bra. Och så små, små kramar så du kommer tillbaka lite tempo. Och lite fram igen. Och böj och forma lite till. Kommer in i skänken där när han går emot handen så att du inte börjar dra utan att det blir... Då är Molle klar och det är Tottes tur att rida lite dressyr. Sjunk ner i sadeln nu, lyft, titta på mig, gör så här. Där ja, bara leder lite med höger hand och lirkar ner till höger. Bra, kom lite med skänken. Där ja, sitt stadigt. Bra, leder, lirkar, gungar med. Ut med höger hand lite grann. Där ja, kom med skänken, sitt stadigt. Räta upp det lite till. Där ja. Bra, bra. Tänk lite större galoppsprång nu. Så du får mera galopp i hästen. Och luta dig bakåt och gunga med Elias. Kom ner i sadeln. Där ja. Bra. Och lirka lite ställer. Kommer med innerskänken så inte volten blir mindre och mindre. Utan att du kan hålla ut honom på stora volten. Krama ställningen. Där ja.
Och fingrarna, behöver inte ändra på någonting annat. Superbra, kan du klappa mina handen där nu? Sitt! Släpp inte sätet, för det är det som håller igång galoppen. Superbra, Lian. Kanonbra. Här måste det kännas jättebra. Sitter du där nu då? Kom igen. Och sen slappna av. Övergång, trav. Lätta lite i handen i övergången nu. Bra. Och så sätter du dig ner. Någon blev lite svettig och trött efter träningen. Vill du utåt det? Dags att duscha dig. Så där, då har jag ridit klart båda hästarna och det blev dressyr för båda, för Evelina, och det gick faktiskt jättebra med båda. Jag är riktigt nöjd. Och sen efter det så duschade vi båda hästarna, och sen efter när vi hade duschat Totte så fick han faktiskt gå ut i en ny hage, för vi tyckte att den som han hade var lite fliten, så han fick gå ut i en liten större hage. Och ja, vi tror att han blev jätteglad. Men det som saknas är typ att mocka hagen där han stod, den typ här utanför. Så det är tråkiga kvar, men så vi ska mocka där i alla fall. Och sen efter det så vet jag faktiskt inte. Men det var någon som hade kommenterat i min förra eller någon annan video att jag skulle göra en stalltour. Eller ja, typ att jag visar runt mitt stall. Och jag tror att det kan bli riktigt coolt. Men det kommer under sommarlovet, kan jag i alla fall säga. Men jag vet inte när. Och sen imorgon på torsdag, jag spelar in där på onsdag, på torsdag åker jag på en fotbollscup. Och jag tror att jag kanske kommer göra någon vlogg därifrån. Ja, men det som saknas nu är att mocka igen. It's waiting for the summer, knowing there's nowhere to go. Cause I am happy on this island, wanna be my fun land. Vi mockat, och varför tjänar man efter det, Lisen? Vadå? Varför tjänar man efter man har jobbat? Glass. Har vi glassbox här hemma? Ja. Ska vi gå dit? Ja.
lyxigt att ha en sån här glassbox här på gården. Speciellt när de har provslut. Det är så här good shit. Lisen, vad kommer du ta? Peka på den du ska ta sen. Tutti frutti! Nej. Avokado? Nej. En liten, liten? Nej. Va? En citron? Så då har vi käkat lite pizza och det, och sitter nu och kör lite houseparty med ett par kompisar. Nice. Jag kommer faktiskt inte göra någonting mer idag, så jag kommer avsluta vloggen här. Så ifall ni har gillat den här videon, så glöm inte att tumma upp den. Och glöm inte att subscriba för mer videor från mig, så hörs vi i nästa video.